Välkomna hit. Hur mår ni? Bra, tack. Bra. Ja, du har fått vaccin. Ja, jag har fått första sprutan. Oh. Ja, och Janne också. Det var väl ja, det var därför jag fick, för att jag vårdar äldre man. Eller, ja. Känner du dig liksom ännu tryggare nu? Ja, framförallt för hans skull. Alltså att han har fått den. Mm. Jag hade ju väldigt mycket antikroppar. Men visst, absolut. Det önskar jag ju alla att få känna det. Har ni det, ändrat ditt liv och liksom börjat... Nej, inte speciellt. Men det var väl ganska nyligen också? Så att... Ja, en vecka sen och så får vi nästa den 7 april. Så att, jo, men jag är ju mer, när han går ut så känner jag ju mig lite tryggare. Mm. Så det är en stor bra känsla. Och ni har inte fått. Nej, men gud vad man längtar efter det nu. Det kommer besked, förmodligen idag väntas det besked om AstraZenecas vaccin som ju stoppat än så länge. Vi får se vad som händer. Det är i alla fall väldigt stor villighet i Sverige att vaccinera sig. Det var överraskande stora siffror. Ja. Hörrni, jag tänkte börja med en fråga. Har ni så här fotomin? Fotomin? Nej, om jag sätter upp en mobil framför eller en kamera. Börjar du göra... Hur ser du ut då? Jo, jag ler alltid därför att jag ser så arg ut. Hur ser du ut då? Nej, men annars så säger jag, varför ser du så arg ut? Okay. Men jag är inte arg. Ja, men ler lite då, så att jag ler då. Jag har en speciell foto. Har du det? Jag tror att jag har det, men jag blir alltid så förvånad när folk säger att de har liksom en snygg sida som de alltid visar och en snygg min. Och då, jag är ganska fåfäng, fast jag har aldrig provat ut det. Nej. Har ni gjort det? Vet ni liksom vilken er, er snygg sida? Det är konstigt nog, fast man har filmat min. Nej, det vet inte jag. Nej, men jag gör det inte av någon slags känsla. Jag blir plötsligt lite, känner mig fånig och lite blyg när man ska... För man ser framför sig alla som bara direkt precis. Gör en grej. Ja. Vad gör du, Linda? Nej, men nu kan inte jag ta med. Jag får photoshoppa in ett annat huvud, för att jag har ju fått så svullet ansikte av kortisonet. Du har inte ett dugg svullet. Ja, men mot förut. Ja, mot förut. Och photoshoppar du in ett annat huvud då? Ja, jag får photoshoppa in ett annat huvud. Jag kan aldrig mer vara med huvudet på bild. Okej. Okay. Ja, men pratar du larvar dig nu? Nej. Det syns på, det är hemskt, det är jättehemskt. Nej, men det är bara du som ser. Vi ja, men ser det var värre för ett par veckor sedan var det jättehemskt. Så det var uppenbart liksom. Men har du en min då, när du blir plåtad? Jag har ju bara liksom... tills det här hemska med mitt svullna ansikte hände så har jag bara varit lätt och god och glad på bild. Jag har aldrig brytt mig liksom. Nej. Men nu så du har liksom sett ut som bara så. Ja, men nu är jag jätte så här, självmedveten och tycker det är helt vidrigt, så att jag aldrig mer vill bli fotad. Det är skillnad i tv tror jag, för då rör man sig. Ja, just det. Det andra är bara... Emma Hamberg är bakom er där och hon hade... Samma fotomin hon haft sedan hon gick i skolan, var på skolfotot. Så att hon har liksom tränat in den i alla dessa år. Så hon gör en grej av att hon alla ska ju le så där på bild. Det är ju finare. Så lägger hon lite huvud på sned. Och då skulle jag, hon instruerade mig, jag tror jag har en bild på mig också. Där jag inte visste riktigt vad jag gjorde, men jag försökte då härma henne lite. Men kvinnor som inte ska le på bild har inte jag förstått. För jag förstår inte det, jag ser inte det som någon slags feminist eller politisk handling. Att man ska, inte ska nej, precis, att kvinnor ska vara allvarliga. För att annars behagar man. Ja, jag ser bara att det är väl jättetrevligt om man ler. Det är något fint som sker i ögonen när alla ler. Ja. Så jag tycker alla kan väl le. Det är väl liksom här har vi en annan som har tränat in säkert ett ordentligt... Tara Banks. Och hon har nog fixat tänderna del också. Ja, just det. Då måste man fixa det. Ja, då är det så dyrt, så då visar man nog gärna dem. Jag tror vi hade en till här. För det ser man ju, jag tycker man ser på de här selfie-bilderna att det är väldigt många som har en speciell min. Ja, de plutar med munnen och gör något. Det är jättekonstigt. Här är ett sätt att le med ögonen. Kim Kardashian var det. Om vi ska prata lite grann om ett ämne som är allvarligt, nämligen, för det har ju pratats mycket nu nyligen om övergrepp och det här med att kvinnor, många kvinnor tror jag, överväger om man ska anmäla och sen gå hela vägen, sitta i rätten. Och av jag menar, skälen är ju rättssäkerhet, att man måste bli förhörd och gå igenom händelsen igen, bli ifrågasatt och så vidare. Skulle ni själva anmäla och gå hela vägen om ni blev utsatta, tror ni? Säger du, Linda? Jag tänkte nu, när jag visste att vi skulle prata om det här, det var min första tanke, något som jag ofta tänker på. Och det är att om det skulle hända mig, peppar, peppar, jag har haft tur som att jag har inte råkat ut för att någon har förföljt eller du vet, så, och sådär...
då tänker jag att det skulle sluta med, förutsatt att mannen inte var så himla stark, att jag skulle bli så jävla förbannad att jag skulle misshandla honom så hårt så att jag hamnar i fängelse. Alltså förstår du, om man går hem, ja, om man går hem så kommer någon man, och jag är ju ganska vältränad, vet du, jag känner så här, hur vältränad är gemene, tänk om jag kan slå ner honom. Mm. Och vad får mig att sluta då? Då står du där, ja, då blir jag åtalad för misshandel. Mm. Men det kan vara självförsvar. Fast det, jag kan ju tänka, när slutar man? Jaha, du menar... När, ja, okay, ja. Man går sig i Sollentuna centrum så kommer någon jävla äcklig gubbe när och tror att han ska tafsa på mig och få överfalla mig. Och om jag är starkare än honom, när slutar jag? När du har sparkat honom mellan benen så han är förlamad. Ja, då typ. Då hamnar jag i fängelse. Ja. Nej, det gör du absolut inte. Jo, det inte. Tror jag att jag gör. Det blir övervåld. Liksom. Ja, men nödvärn, det måste ju prövas och bevisas det också. Men det är rätt intressant. Men om du då blir överfallen och inte lyckas med det där? Mm. Nej, jag vet faktiskt inte. Om jag, mycket möjligt skulle jag inte göra någonting. För det är ju det man spontant tänker att uppmuntra andra. Du måste polisanmäla. Det är viktigt, annars blir det här aldrig... Det händer ingenting om man inte gör det. Men sen om man hamnar där själv, vad skulle du göra? Helt självklart anmäla. Anmäla? Ja. Och gå hela vägen? Ja. Mm. Skulle liksom, jag skulle nog inte ens reflektera över det. Det bara skulle vara så helt självklart för att överhuvudtaget kunna leva vidare sen. Kan du förstå den där känslan av att man känner sig uthängd? Absolut, och att det är liksom en helvetesvandring. Mm. Och speciellt om man tänker att, vad är det? Man brukar ju säga att det är 10% av alla sexualbrott som anmäls. 3% brukar man säga leder till fällande dom. Jag menar, det är ju förskräckande siffror. Mm. Men, nej, men jag skulle absolut... Jag kan tänka också att är det någonting som har varit... Eller det är väldigt mycket som har varit bra med MeToo. Men en sak tycker jag har varit hela den här diskussionen om... Någon slags uppvärdering av offret. Eller att säga att ett offer kan verkligen vara på många... Alltså man är inte bara... Det har funnits en sorts... vad ska man säga? Att man tar... verkligen offrens berättelser liksom på allvar. Mm. Och samtidigt tycker jag man ser att det finns en tendens att skambelägga och skuldbelägga. Det bara håller på hela tiden. Absolut. Man blir ju liksom tokig. Mm. Men det finns en annan motrörelse också. Det är jätteviktigt att stärka den liksom motrörelsen. Så absolut. Det var ju inte så många som man hade hoppats under MeToo som gick hela vägen. Nej. Alla, tror jag, sa det. Mm. Det måste man göra. Och sen var det inte så. Mm. Därför man kanske inte har den tilltron till rättsväsendet att det ska bli en fällande dom. Mm. Eller man ska få rätt. Men för varje dom så tror jag det liksom ökar chansen att fler anmäler. För, alltså, man vill ha igång någon massrörelse. Det ska inte vara bara 10% som anmäler. Nej. Svårt tycker jag. Mm. Jag får lite lätt ångest när jag hör... Jag har aldrig, tack och lov, blivit utsatt för det, men jag har blivit utsatt för ett mentalt övergrepp i en situation som var minst lika allvarligt. Men då reagerade jag på det sättet att jag blev skygg. Så jag hade svårt att gå ut och trodde att allt var mitt fel och att alla människor tittade på mig. Och det här är nutid, alltså det är inte som att jag var väldigt, väldigt ung. Men så jag kan föreställa mig hur det skulle kännas att bli utsatt för ett sexuellt övergrepp. Mm. För att det är... Jag tror inte att det är så där vansinnigt enkelt. Jag hade kanske varit för rädd, jag vet inte. Men i dagsläget är ju inte chansen jättestor. Men då, när man... Det här är ungefär 20 år sedan. Och det är ett trauma fortfarande. Mm. Trots att jag fick hjälp. Jag fick hjälp av... psykolog var det inte, men det var en... psykoanalytiker helt enkelt. Men jag behövde inte gå länge, men jag fick hjälp. Men jag kan bara säga att... Vad fick du hjälp med att inte att reda ut att det inte var mitt fel, därför att jag fick för mig om att allting var mitt fel. Mm. Men då sa han att det är det enklaste sättet att klara sig ur en svår situation. Det är att säga att jag har gjort fel. Jag är... Men han sa att det finns inte någonstans du har gjort fel, va? Utan det är bara en... Så att jag har lite respekt för det där. Alltså jag tycker ju naturligtvis att alla ska anmäla. Men jag tror att det är mycket svårare än vad man tror. Men det håller jag helt med om. Nu satt jag bara lät sådär. Det är klart nej, men jag håller med dig. Men det stämmer verkligen. Liksom att, men jag tror att det är liksom det,
att har man varit med om en sån där sak, det drar igång så mycket så här psykologiska processer som man inte ens kan ana hur det är. När man bara tänker på det liksom rent hypotetiskt. Ja, och där skammen är en stor del i det. Vad gjorde jag? Ja, hur precis. Var jag? Och det här som man ju absolut inte vill tänka eller att det ska hindra en. Jag har tänkt många gånger, det är självklart så skulle jag svara. Mm. Som du gör, Åsa. Men sen så tänker jag, har jag tänkt att om jag nu ska ju liksom ändå driva det här och göra på det där sättet, så skulle jag se till att jag hade väldigt många människor med mig i rättssalen som jag litade på och som hela tiden stöttade mig. För det är det, jag tror att man är så utsatt och så ensam i den här situationen. Alltså jättesvårt att få de här frågorna. Alltså, vad hade du på dig? Varför hade du så kort kjol till exempel? Att det är ingen rättighet för en kvinna att ha, eller flicka, att ha en kort kjol. Då får man skylla sig själv. Jag har stått på gatan mitt i Stockholm tillsammans med två män. Ganska hyfsat intelligenta. Och det kommer förbi en flicka med en väldigt kort kjol. 15, 16, 17 år, jättesöt. Och passerar. Och då säger den ena gubben till den andra, ja, när man ser ut så där, då bjuder man ju in till våldtäkt. Det var innan mig, så sa jag, vad säger ni? Ja, men man kan ju för fan gå omkring på gatorna och se ut så där. Du sa, men ursäkta mig, alltså, hon är ju inte naken. Hon har en kjol. Det är modernt med en kort kjol. Alltså det finns, man kan aldrig gå förbi det där att män tycker... Det här var inga män från ett annat land, utan det var vanliga, feta, svenska gubbar va, som sa det här. Mm. Och då tyckte jag, det där skulle jag inte vilja bli utsatt för. Och det finns ju där hela tiden, föreställningen som är så skuldbeläggande. Ja. Så att, och sen när det är friande domar, vilket det måste vara om det är brist på bevis, det är ju inte saken lättare att man ser det. Där ser man, det är ändå ingen idé. Så att, hur ska man göra? Men om man är känd så är det ju ännu värre att anmäla. Eller hur? Det blir jätte... Och ännu viktigare förmodligen att göra det om man vågar ju naturligtvis. Mm. Man klarar av men det. Om vi vänder på det då och ser en gubbe eller man, en snygg karl komma gående i såna här korta kalsonger, alltså som är nästan som shorts, gående så här på Stureplan. Vad ska vi göra då? Om vi tycker att det där är... Han bjuder ut sig. Ja, skulle man säga. Skulle vi tycka då att det där är jättehäftigt och sexigt? Jag tror jag hoppar på honom. Eller att man tar ett skamgrepp eller gör någonting. Skulle han anmäla mig då? Nej. Mm. Men det där, jag tycker det är så intressant. För att man har så lätt att tänka... Man tänker våldtäkt. Det är ett så här snabbt ord att säga. Men om man tänker, liksom, tänker ner vad det är för någonting. Mm. Att man ser en annan människa. Tänder på den på något sätt. Och... passerar alla de spärrar som man har och liksom tvingar sig på och våldtar den. Alltså det är ju så, det är ju helt jävla absurt faktiskt. Ja, det är... Eller hur? Alltså det är ju liksom, om man tänker på vad det är, det är ju... Och sen finns det den här skalan som då, som ju naturligtvis försvaret använder sig av, att det var inte hela vägen, när var nej ett nej, när ett nej ska vara ett nej, verkligen. Så jag tycker man ska ha förståelse för de som inte gör det, men jag tycker man måste ju kämpa för att man måste kunna ha rätt. Få trygghet och vara inne i en rättssal och känna sig trygg. Mm. Det borde finnas något sorts anmälningsänglar som man får med sig när man går och anmäler, som är sånt där stödtrupp runt omkring. Men målsägande beträde finns ju faktiskt. Det är ju ganska nytt ändå, förhållandevis. Och det är ju otroligt bra att det finns sådana personer. Hörrni, vi ska byta ämne. Ett viktigt ämne. Man får verkligen stötta de som eventuellt man träffar på som man tycker borde anmäla.